helvete. Åh, vad gör vi på det? Det här låter fett, säg. Ja. Jag höjde det också. Nej, gör du? Jo, det är. Vilken jävla utsikt då. Ja, jo tack. Okej, okay, nu om vi dör nu då jag älskar dig, mannen. Jag ska göra ett liv. Det här, oh, det pirrar så mycket i mina tår. Vilken jävla vin! Det där var kul här! Oh my god. Oh god.